exacta. No, home, vinça. Det var ju bäcken jag talade. Jag visste precis. Men jag visste. Fan vad du hittar på. Nej. Nej, men vad fan. Nu ska vi se 2010-ans diff jämfört med 07-ans. Lite skillnad. Lite fastkört ändå. Marcus, ja? Vänder du dig lite? Åka på vän. Jag kan dra idag. Om du backar lite så kommer det nog rös igen. Funt det? Jo. Lite till kan du gå ifall du vill. Backa ner i vattnet. Håll fullt nu då. Håll fullt. Ställ dig på den här sidan. Ja. Backa ner igen då. Får du backa ner i bäcken? Du får ett nytt spår. Thomas, visa man ska köra. Nej, jag vill inte. Om du var där bak ur i bäcken, då kanske du kommer mer rakt där. Prova nu igen då och framåt. Försök att styra ifrån ditt förra hål bara. Nej, men om du börjar gå upp där, sen styr du åt vårat håll. Vårat håll? Ja, gå upp där som du gjorde först, men sen styr du fullt åt oss istället. Björk, får se på ett flin!